Detta projekt ska jag avsluta med att lägga in en text. Nu är texten fel väg och jag roterar genom att ta tag i den här böjda pilen. Och storleken ändrar jag på samma sätt som med de andra. Som följande kan jag markera flera objekt genom att hålla ner Shift och välja Gruppera. Då jag är klar så väljer jag att exportera och för 3D-printning sparar jag som STL-fil. Jag öppnar programmet för 3D-printen, i detta fall heter det Cura, och ska hämta STL-filen. Här förflyttar jag mig lite på samma sätt. Jag använder Shift och vänster musknapp för att röra mig själv i förhållande till printytan. Och igen höger musknapp för att rotera runt omkring. Här kan jag se åtgången av printmaterialet samt tiden. Här uppe väljer jag om jag ska ha hög kvalitet, normal eller låg kvalitet. Alla printrar har olika typer av inställningar. Det jag också kan välja här att om jag vill ha den så att den enbart yttre kanten blir printad i plast, att det finns en svag stödkonstruktion, starkare stödkonstruktion, eller att allt sammans blir genomgående printat i plast. Tidsåtgången och materialåtgången uppdateras på samma gång. Och jag lägger in ett minneskort och har bestämt mig för att denna gång enbart printa ett objekt. Så klickar här Save to Removable Drive och så sparas G-koden för printen, sparas direkt på minneskortet.